Vi har hittat på ett eget sätt att vinna tillbaka med pengar. Och vi säger såhär, vilket fort är det här? Ja, det är ju rutor. Ja. Har du lite bort då? Har du lite okay. Finns det någon chans att jag kunde ändra rutor till något annat kort? Nej, jag tycker inte det. Okej, okay, kolla på det igen. Det är säkert. Okej, okay, fortfarande. Vad är det för kort? Ja, det är ju jätterätt. Jätterätt, okej. Okay. Vi tar jätterätt. Lägger. Utan att kolla. Så rutor längst upp. Jättelängst upp. Rutor på. Var det rutor där? Utan att kolla. Jag vet inte. Utan att kolla på det här nu. Det finns någon chans att jag skulle kunna ändra. Det finns ingen chans att jag skulle ändra det här kortet om du ser det. Nej, det är inte. Men, det roliga är, men om du ser bakgrunden på kortet. Då finns det en chans att kortet skulle kunna ändras. Ja. Nu finns det kortet. Var är du för att du ser? Jag vet vad jag vill svara, men... Utan att kolla, var är du till rätt? Ja, det är över. Så. Fem på. Fem på andra. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Det är...